God morgon allesammans. Varmt välkomna hit till Skanskas seminarium om hur bygg- och fastighetsbranschen kan bli mer pådrivande i klimatarbetet. Jag heter Katarina Rolfsdotter Jansson. Jag arbetar med hållbar utveckling som moderator och föreläsare. Jättespännande att få leda det här seminariet här på morgonen. Det är ju så att vi har satt tuffa klimatmål och vi vet att byggbranschen utgör en rätt hög andel av utsläppen av klimatgaser. Och vi behöver arbeta hårt för att påverka den här processen, att få ner de här utsläppen från byggbranschen. Gör vi inte det så har vi en risk att klimatet skenar ännu mer ur kontroll än vad det redan har gjort. Samtidigt så vill vi öka takten på byggandet. Det vet vi alla att det måste vi göra. Så där har vi en jättestor utmaning som vi ska prata om idag. Vad krävs det då? Vad kan vi skruva på för att komma ner i de här utsläppsnivåerna och samtidigt kunna kräma på i takten av byggandet? Det ska vi prata om här idag. Och det är Skanska som ställer den här frågan. Skanska har satt ett mål, klimatneutralitet 2050. Det är ett tufft mål. Och vi ska prata lite grann om idag vad Skanska gör och vad vi tillsammans framförallt kan göra för att jobba på de här frågorna. Först och främst skulle jag vilja bjuda upp Johan Gerklev, hållbarhetschef Skanska. Välkommen upp, Johan. Stor högtal. Hoppar jag ju direkt. Ja, vi har inte gjort det lätt för oss genom att ta den här visionen eller det här målet. Det är inte lätt, men det är rätt det vi har gjort. Vi har också gjort det lite mer komplicerat än vad en del andra har gjort, för att vi har sagt att vi ska ta hela leverantörskedjan. Vi ska ta utsläpp som kommer från våra leverantörer oaktat om de är här i Sverige eller utomlands. Och med det så gör vi det faktiskt rätt svårt för oss, men vi gör det också rätt, för att annars innebär ju egentligen vårt mål att produktion och andra saker skulle kunna flytta utomlands. Så genom att anlägga det här konsumtionsbaserade synsättet så gör vi det som är absolut rätt. Jag tänkte berätta lite om hur vi har tacklat den här frågan, vilka delar som är särskilt viktiga och hur långt vi har kommit i vårt arbete. Men först lite om varför vi gör det. Varför gör näringslivet och varför gör Skanska det här? Alltså varför bryr vi oss om klimatet egentligen? Vi brukar ju säga att vi vill ha stabila spelregler. Stabila spelregler för att det ska vara förutsägbart. Det som är förutsägbart är kalkylerbart. Det är låg risk. Vi kan planera och vi kan strukturera. Klimatet är idag på väg att bli oförutsägbart. Och det som egentligen grundar hela liksom vår existens som samhälle eller som medborgare på den här planeten, det är egentligen ett stabilt klimat som håller sig inom vissa rådande förutsättningar. Så att vi vet vad vi kan odla, så vi vet vad vi kan bygga, så vi vet att vi kan åka och resa på ett strukturerat sätt. Och det som är på väg att hända, det är att det här klimatet kommer bli helt oförutsägbart. Och det tycker inte vi om. Vi vill ju att det här ska vara förutsägbart och vi vill bygga ett bättre samhälle. Så klimatfrågan är i grunden jätteviktig, både för oss, för näringslivet och för samhället. För vi behöver ett stabilt klimat. Klimatfrågan är ju jätterolig, tycker jag, som är hållbarhetschef. Och den är rolig av två dimensioner egentligen. Den ena är den här skräcken på något sätt, att vad det är det som är på väg att hända egentligen. Och den andra delen är liksom på något sätt möjligheterna. Och det finns ju gigantiska möjligheter och gigantiska affärsidéer och drömmen om att faktiskt skapa ett bättre samhälle. För några år sedan så tror jag de flesta hade sagt det helt jäkla omöjligt att flyga med el eller med elbatterier på något sätt. Idag är det på något sätt börjar det bli möjligt. Och tittar man på teknikutvecklingen så skissar man ju faktiskt på att 2030 så ska det vara passagerarplan på ungefär 100 personer som kan flyga med eldrift. Helt briljant. Och dessutom, om du flyger dagtid och du flyger ovanför molnen så skiner ju alltid solen. Så då skulle ju solcellerna fungera alldeles utmärkt. Och plötsligt så blir det fossilfria flyget inte så omöjligt
som det tidigare tedde sig. Och den teknikutvecklingen som sker, den är jätteintressant. Den kommer att göra det här möjligt, att göra den här förflyttningen, om vi verkligen tar till oss den teknikutvecklingen. Men vi måste göra omställningen och vi måste göra den snabbt. För det är stora risker som står på spel. Det här är ju frågor som har uppmärksammats och som debatteras och som diskuteras och som plötsligt börjar landa ner egentligen på ett helt annat sätt än vad de har gjort för ett antal år sedan. Plötsligt så råder ju det nu en någon slags enighet egentligen att det här måste vi tackla. Och det som är mest glädjande var ju egentligen förra året när man faktiskt blev överens om ett klimatavtal. Och där man faktiskt också blev överens om att man inte bara skulle försöka hamna på 2-gradersmålet utan på 1,5-gradersmålet som målbild egentligen. Och sen byggde man också in en mekanism att man kanske behöver skärpa de här. Men när man sen summerade vad länderna faktiskt skulle leverera så hamnade man ju på 2,7. Så det är klart att det finns ju en förbättringspotential i det hela. Men den politiska enigheten börjar finnas där. Länderna börjar se detta. Kina steppar upp, USA steppar upp. Det börjar finnas förutsättningar för en leverans. Finansbranschen har ju också fått upp ögonen på detta. För det är klart att finansbranschen är ju en indirekt klimatbov. Och om vi hoppar tillbaka till egentligen om finanssektorn skulle vara klimatneutral i ett snävt perspektiv så skulle de kunna säga japp, vi slutar flyga och vi slutar göra en del saker. För de har inga direkta utsläpp. Men de har gigantiska indirekta utsläpp i form av vad de investerar, i form av vad de lånar ut för pengar. De har ju fått upp ögonen för de här frågan också. Och tittar man på de här investeringarna, framförallt i fossila tillgångar, så börjar ju faktiskt de investeringarna att vara direkt olönsamma redan idag. Och framförallt om man tittar lite på lite längre sikt. I Davos sa man att klimatfrågan var en av de absolut största riskerna vi står inför. Och det är också liksom en liten trend som är på väg att vända där. Att både finansmarknaden med företagsvärlden ser klimatfrågan som en av de absolut största riskerna som vi måste hantera. Och vi har länder och vi har städer som faktiskt pekar och vill göra någonting. Jag tycker det är briljant det som kommunerna gör runt om i Sverige. Jag tycker det är briljant det som staten gör när de antar en vision om att 2050 eller kanske till och med 2045 vara klimatneutralt. Men ibland har de ett lite för snävt perspektiv. Man säger att vår kommun ska bli klimatneutral i det som sker inom kommunen. Det absolut lättaste då är att flytta ut produktionen eller det som är störande någon annanstans. Eller för Sverige egentligen att förlägga industrin det som producerar något annat sätt. Men om vi anlägger ett konsumtionsbaserat synsätt och betraktar alla våra varor och produkter om vad de har orsakat för livscykelutsläpp, då har vi en möjlighet att hantera det här på ett helt annat sätt. Byggandet påverkar klimatet. Man brukar säga att vi är 40% sektorn. Fokus har varit mycket på driftsskedet. Alltså när byggnadsverken väl står där. Att de drar mycket energi som har framställts av fossila källor. Men vi glömmer ibland bort att vi har en tillverkningssida. Som under det här tillverkningen, transporterna, faktiskt orsakar rätt stora utsläpp. Nu har man börjat att räkna på de här sidorna. Och i takt med att vi har blivit väldigt, väldigt duktiga faktiskt på att bygga energieffektiva hus. Kanske till och med nära noll. Eller kanske till och med plusenergihus. Då säger du sig självt, då blir driftsidan i de delarna kanske inte lika viktiga. Då måste vi fokusera på tillverkningsledet. Och 40% sektorn använder jättemycket material. Vi är den dominerande användaren av stål. Stål i tillverkningen åtgår jättemycket energi, släpper ut en hel del koldioxid. Vi är en av de största användarna av aluminium. Mycket energi, mycket koldioxid. Vi är en av de största användarna av transporter och så vidare. Så genom att på något sätt anlägga även det perspektivet att vi tittar på produktionen så kommer vi att driva fram egentligen bättre lösningar när det gäller stål, när det gäller aluminium, när det gäller transporter. När man har räknat och tittat på de här sakerna så har man då konstaterat att i ett lågenergihus under en 50-årsperiod så står driften
för lika mycket som byggprocessen. Och jämför man detta sedan med de totala utsläppen i Sverige, så plötsligt så ser man att byggsektorn faktiskt genererar lika mycket utsläpp som personbilarna. Och personbilarna och deras miljöpåverkan och deras del i klimatfrågan diskuterar vi rätt mycket. Men byggfrågan har varit rätt gömd. Och det är för att vi är en indirekt utsläppskälla, skulle jag vilja säga. Och det är dags att ta i de indirekta utsläppen. Det är där den stora utmaningen finns framöver. Vi ska inte glömma bort, fortsätta bygga energieffektivt, fortsätta jacka ner, komma ner till plusenergihus och så vidare. Men glöm inte bort de indirekta utsläppen. Det här har vi ju varit inne på och vi har sett de här frågorna. Vi har jobbat med de här frågorna sedan 2008, skulle jag vilja säga, strukturerat med att liksom börja räkna, börja beräkna, jobba med klimatkalkyl. Och sen har vi fattat ett beslut och det grundar sig egentligen på några övergripande principer egentligen. Det är bra för våra affärer, det är bra för våra kunder, det är bra för samhället. Och det är helt enkelt, det är rätt sak att göra. Jag tänkte berätta om några projekt. Men innan det så tänker jag, glöm inte bort att det finns en annan fråga i klimatdelen. Och det är klimatanpassningen. Den pratar vi kanske ibland lite väl lite om. När vi pratar om klimatet pratar vi ofta om att vi ska reducera. Vi ska minska ner, vi ska komma till noll. Det är en absolut nödvändighet egentligen. Men om ni kommer ihåg vad jag sa i början, så sa vi 2 graders, kanske 1,5 graders målet. Det innebär att vi får ett förändrat klimat oavsett vad vi gör. Och det vi har släppt ut, det finns kvar i atmosfären under rätt lång tid. Så vi kommer ha ett annat klimat framöver. Och då måste vi ta höjd för detta. Vi måste bygga på ett annat sätt så att vi inte får problem med översvämningar. Vi får inte problem med övertemperatur i byggnader och framförallt övertemperatur i byggnader där kanske äldre bor. Vi får inte problem med fukt och mögel och så vidare. Det är jättemånga klimatparametrar som vi måste hantera i ett förändrat klimat. Och där vi har ett vana vid att hantera på något sätt. Ja, men det här temperaturspannet det brukar det vara. Eller så här fuktigt brukar det vara. Eller så här mycket nederbörd brukar det vara. Det gäller inte längre och vi måste ta höjd för detta i byggandet. Glöm inte klimatanpassningen. Driftsdelarna har vi gjort en hel del. Byggsektorn har varit framgångsrika. Vi är på väg någonstans mot nära noll och plus energihus. Vi har några sådana projekt. Ett sådant projekt kommer från den staden där jag åtminstone utgår från när jag jobbar och det är Växjö. Där vi byggt så kallade mörkgröna hus som genererar mer energi faktiskt än vad de konsumerar över året. Och som dessutom är svanmärkta. Så det här går ju att göra och det här går att göra till bra kostnader ur ett livscykelperspektiv och till och med ut ett inköpsperspektiv för den enskilda individen. Det är bostadsrätter. Väldigt populära skulle jag vilja säga. Fullt möjligt att göra redan idag. Andra projekt, ombyggnadsprojekt i Alingsås. Vi rev ut egentligen rubbet och byggde om det här till passivhus. Låg energiförbrukning. Räknar vi sedan på detta ur ett koldioxidperspektiv så ser vi att i och med att vi bevarade stommen så sparade vi 70% av koldioxidutsläppen också. Så att det här är liksom att bevara bebyggelsen på något, renovera den sparsamt och smart, jättesmart. Väg- och anläggningssidan, här går det ju mycket hand i hand med att spara pengar. Och där kan vi genom våra klimatkalkyler faktiskt spara både resurser med pengar och minska ner de här utsläppen som orsakas av byggprocessen. Här skulle jag vilja ge en eloge till Trafikverket. Som Trafikverket i sina upphandlingar numera kommer egentligen ställa krav på klimatkalkyler. Ställa krav på att man ska reducera utsläppen från byggmaterial och transporter och så vidare. Det skulle jag jättegärna se att fler beställare gjorde än Trafikverket. Och kanske också på hussidan framförallt. Vi driver en del spännande utvecklingsprojekt bland annat med Volvo där vi försöker elektrifiera hela verksamheter ute på våra täkter. Där vi försöker få de här stora truckarna att gå med el istället för med diesel. Och återigen, det är en jättespännande teknikutveckling. Det här kommer att vara möjligt och dessutom blir det effektivare, det blir en bättre arbetsmiljö och det blir mer rationell hantering. Vi kommer fortsätta vårt arbete och vi kommer vilja att på det här sättet blir mycket mer drivet av konsumtionsperspektivet av den som efterfrågar produkterna egentligen.
Myndighetsdelarna är bra, politikerdelarna är jättebra, men vi behöver få ett konsument- och kundedrivet klimatarbete som därmed blir ett affärsdrivet klimatarbete. Och de där bullet pointerna är egentligen det vi kommer att fokusera på framöver. För det första egentligen berätta att klimatfrågan är viktig för byggsektorn, att vi är en stor aktör. För ibland glöms vi bort. Man tittar på de här som producerar. Det är stålindustrin, man tittar på transportindustrin och så vidare. Men byggsektorn har hittills seglat undan. Vi skulle kunna vara en pådrivande i omställningsarbetet. Tycker att klimat bör in i upphandlingar. Trafikverket, briljant. Häng på det här, de som handlar upp på hussidan också. Vi behöver jobba med våra leverantörer och våra samarbetspartners i hela värdekedjan. Och den kommer bli jätteviktig för oss. Jag nämnde att vi jobbar med Volvo, men vi jobbar ju också med materialleverantörer för att åstadkomma detta. Vi kommer inte kunna göra detta själva, men tillsammans med våra leverantörer så kommer vi göra detta. Och vi kommer att iscensätta sådana samarbeten med fler partners framöver. Och sen kan vi ju inte stå stilla och bara vänta på att andra gör arbete, utan självklart kommer vi att driva på detta i våra projekt och vi kommer jaga de här. Och vi har infört ett krav på att alla våra hus och väg- och anläggningsprojekt ska jobba aktivt med att göra klimatkalkyler för att beräkna och för att hitta rätt saker att göra. Och det gäller från och med i maj månad i all verksamhet, i alla projekt, över 10 miljoner. Och med det så tänkte jag pausa och säga det är inte lätt, men det är rätt. Vad härligt. Tack så mycket, Johan. För en som jag som har jobbat med hållbar utveckling i 20 år och nyligen var lite besviken när miljövårdsberedningen kom ut med sitt förslag där de inte hade anlagt konsumtionsperspektivet. Kanske borde lyssnat på det, Johan. För det här var ju verkligen uppfriskande att höra en stor aktör som Skanska som tänker konsumtionsperspektiv när vi inte riktigt lyckas i de större perspektiven. Mycket, mycket inspirerande. Vi ska bara lite djupare i det här. Vi ska bjuda upp Magnus Persson, regionchef Skanska. Vi ska bjuda upp Märta Stenevi, regionråd till alldeles nyss och nu kommunalråd i Malmö med bostadsfrågorna på ditt bord bland annat. Vi ska också bjuda upp Jenny Holmqvist, miljöstrateg MKB, Fastighets AB och Stefan Håkansson, vd på Eon Värme. Jag tror att vi gör så här, att jag ställer mig här så känner jag att jag kan se er alla på ett bra sätt. Varmt välkomna allesammans. Tackar. Tack så mycket. Tack. Reflektioner från början satte vi med för det som Johan har sagt. Vad säger du, Stefan? Du jobbar ju i ett bolag som är väldigt tätt sammanflätat med byggbranschen. Lite tankar kring det som Johan har presenterat. Riktigt bra. Sätter fingret på vad är de stora utmaningarna just nu. Vi i Sverige har kommit väldigt långt. Det innebär inte att vi ska luta oss tillbaka och vara nöjda med det, utan verkligen fortsätta driva frågan. Och den är väldigt sammanflätad med den verksamheten som jag är i. Riktigt positivt att se. Miljömålsberedningen, jag har inte samma uppfattning som dig däremot. Jag tycker det är riktigt bra att man ser på systemperspektivet. För det är det vi ofta pratar om. Såklart. Och inte fastnar på enskilda byggnader. Mm. Jag tänkte mest konsumtionsperspektivet som helhet saknades. Rätt. Ja, min reflektion är att jag håller med dig helt i att vi i utmaningarna och problembilden att vi måste titta också på de indirekta utsläppen. Och där skulle jag vilja lägga till en utmaning till, och det handlar om för oss som fastighetsägare att våra indirekta utsläpp handlar också om hur vi gör förutsättningar för kunderna. I den delen av liksom också ett slags konsumtionsperspektiv där vi, jag tror en huvudfråga är att jobba med våra förutsättningar för mobilitet för våra kunder. Och där tror jag också vi har ett gemensamt ansvar där vi kan göra mycket. Vad säger du, Magnus? Ni är kollegor, så detta är ju inte helt nytt för dig, förutsätter jag. Nej, det stämmer. Det här har jag tagit del av tidigare. Mm. Men framförallt får jag säga att vi är väldigt tydliga. Vi har ett löfte till marknaden. Vi bygger för ett bättre samhälle. Och här pratar vi om en av samhällets absolut största utmaningar. Mm. Så jag tycker det känns väldigt positivt att vi tar den här positionen. Vi säger att vi ska jobba för att bli klimatneutrala 2050. Mm. Och Att använda den positionen som vi har, att vara pådrivande, att vara möjliggöra och få detta att hända åt båda hållen, och både bakåt i beställarleden och kraven från myndighetshåll och sen neråt mot transportleden och materialtillverkarna. Mm. Vad har ni fått för respons från konkurrenter kring detta?
Ja, de hänger ju med såklart, och det är det vi vill. Vi vill ju se till att hela marknaden förflyttar sig. För ska vi lyckas med detta så måste hela branschen göra en förflyttning. Sen är det alltid kul att få leda den förflyttningen och driva framåt. Det är alltid kul att pressa på. Så är det. Får jag bara hugga in där? Hugga in och så släpper vi framåt sen. Dagen efter vi hade presenterat det här beslutet som ledningen tog, så var det en konkurrent som blixtsnabbt gick ut och sa något annat, att de skulle reducera sina direkta utsläpp med x procent. Så att dagen efter så att visst fasen påverkade. Men det är väl härligt. Någon måste ju vara först och pusha. Märta? Jag fastnar på två saker som jag tycker var väldigt, väldigt bra. Och det första är affärsfokuserat klimatarbete. För en sån där konstig miljöpartist politiker som tycker att det är väldigt roligt att prata om tillväxt också och om marknadsmässiga förutsättningar, så är jag helt övertygad om att ska vi verkligen ha en stabil grund för klimatarbete på lång sikt, så är det inte i första hand regler och förordningar som kommer att driva den utvecklingen, utan det handlar just om där vi ser målsynergierna mellan att vi faktiskt har ett utvecklingsarbete och en lönsamhetsmöjlighet i vår svenska industri som går hand i hand med hållbarhetsfrågorna. Så affärsfokuserat klimatarbete tycker jag är jag väldigt glad över att höra. Sen det som jag inte är lika glad över att höra och som landar kanske mer på politikens uppgift då, det är när du säger att det är inte lätt men det är rätt. Därför att där vill vi ju gärna säga att det ska vara lätt att göra rätt. Och då kommer man ju in på policy-delen, att vi faktiskt ser till att vi får en lagstiftning å ena sidan och en upphandling som gör att det är lätt att göra rätt. Det är ju de förutsättningarna som vi då någonstans ska försöka leverera på. Ja, men då får vi väl ändra på L till ett R då. Ja, eller hur? Vi vänder på dem. Ja. Och kanske lite till. Ja, man kan skruva på den säkert. De största utmaningar är det här, man behöver vända mig till dig igen Stefan, vad är det som utmaningarna från E.ONs sida? Vi pratar både regelverk, vi pratar också marknadsmöjligheter, att skruva ner utsläppen i det samarbetet som ni har med fastighetsbranschen och byggbranschen. Vad är de största utmaningarna? Alltså egentligen om man tar riktigt övergripande så är det två saker som händer. Det är ju urbanisering och digitalisering. Att bejaka de rörelserna och hitta lösningar, det jobbar vi jättemycket med. Och de senaste åren har vi verkligen utvecklat här med att återanvända energi. Utmaningarna som kanske hindrar och bromsar oss, det var lite det jag var inne på tidigare, här med att fastnar ofta på att titta på enskilda byggnader. Vi måste titta på hela stadsdelar och hela system. För vi tror mycket på det här med att man ska dela energin. Och för oss till exempel kring energi så är ju nära noll energihus någonting som vi väldigt mycket bejakar. Och det handlar ju om att vi tror att vi kan dela energi. För du nämnde ju tidigare här plusenergihus. I Växjö som ni byggde, har ni till exempel tanka tillbaka överskottet då vid olika tillfällen in så att någon annan kan nyttja den energin? I Växjö gör vi det på elsidan, ja. Men vi är ju helt beroende av ett energibolag där vi kan växelverka. För vi ser ju inte idag åtminstone att byggnaderna ska vara isolerade enheter, utan det ingår i något slags ekosystem. Och där energibolagen är jätteviktiga. Vi köper när vi vill och vi säljer eller möjligtvis bara levererar när vi får göra detta. Men samverkan är jätteviktigt. För att svara på din fråga då, utmaningen där då ligger egentligen inte i samverkan med Skanska, utan det ligger i utmaningar i regelverk. Allt ifrån Boverkets byggregler och andra delar till att bejaka och se systemperspektivet så vi verkligen skapar den här delningsekonomin. Märta, vad säger du om det? Systemperspektivet? Skriver upp här för att jag inte skulle glömma saker och ting. Men jag tror att det där är väldigt, väldigt viktigt. Det, vi har ju ett begrepp som vi försöker arbeta mer och mer i kring cirkulär ekonomi och som säger delningsekonomi. Och då är ju risken alltid att man hamnar i det väldigt lilla och den enskilda konsumenten. Men där finns ju en enorm uppväxlingspotential i de begreppen, att vi faktiskt pratar om just hur kan ekonomiska flöden gå runt. Hur kan vi återanvända
värme. Vi har ju vissa väldigt, väldigt intressanta projekt, till exempel i Bjuv, i Food Valley of Bjuv, och hur man kan återanvända restvärme för att odla till exempel, och kunna odla på ett hållbart och bra sätt utan att man ökar energianvändningen, utan just genom att använda den restvärme som finns. Och att låta energi gå tillbaka in i systemet är ju ett väldigt viktigt och intressant exempel på just hur skulle en cirkulär ekonomi faktiskt kunna fungera på en lite större skala och en mer kommersiell skala. Mm. Jag tänker att vi får hela tiden akta så att vi inte hamnar i när det redan är byggt och vi bor och allting är drift. Utan, för det är lätt, vi hamnar ju lätt där, för där är det lite enklare att skruva. Men om man tittar på den biten som du var inne på initialt, Johan, själva byggprocessen. Hur kan vi lära oss av de goda exempel som finns? Du pratar om några som ni har gjort. Om man tittar internationellt, finns det någon form av kunskapsbank man kan dra ur där? Har Skanska jobbat internationellt? Var ni bra exempel där också, till exempel kring minimering av utsläppen kring själva processerna innan vi flyttar in? Fördelen med att vara ett stort internationellt företag är ju att vi kan hämta hem goda saker. Jag tänker att ni behöver sprida dem i Sverige också och kanske inspirera konkurrenter. Så att vi kommer vidare. Och klimatkalkylerna och hur vi har attackerat det kommer egentligen från våra brittiska kollegor. Och i England så instiftade man en klimatlag som egentligen satte ett tryck på att du behövde göra vissa saker. Och det såg vi, och vi hämtade hem. Och som sagt, 2008 började vi jobba med de här klimatkalkylerna för att bygga upp, alltså, hur vi skulle kunna hantera frågan. Så ja, det finns andra länder som har kommit lite längre än vad vi gjort i Sverige. Men klimatkalkylen är ju själva grunden, för det är ju egentligen där du liksom sen, utifrån det kan du sen fatta kloka beslut. Alltså, vad är de stora utsläppen just för dig i det här projektet? Och så får du sätta in åtgärder. Och du kommer inte komma till nollan dag ett. Nej, det är klart. Men du kommer kunna jacka ner det rätt väsentligt. Det visar de här projekten. Och det visar de projekten som våra engelska kollegor framförallt har jobbat rätt bra med. Och där ser man tydligt hur upphandlingsperspektivet, hur viktigt det är att det ställs rätt krav redan från början för att det är förutsättningar för detta här. Vi står inför, som du säger, vi ska bygga enormt mycket nya bostäder. Och när vi bygger nya bostäder så är det klart att vi behöver skolor och annat för att de här städerna ska fungera. När vi gör det så är det stora offentliga investeringar som kommer att göras. Hur görs de på ett klokt sätt långsiktigt och inte bara lägsta pris här och nu? Mm. Hur får vi in livscykelperspektivet i de investeringar vi ska göra nu? Den är A och O för att vi ska lyckas med klimatfrågan, för att lyckas driva de här frågorna i det tidiga skedet. Innan jag släpper in igen vill jag bara bolla tillbaka med upphandlingen såklart till vår politiker. Såklart. Absolut. Du är beredd. Ja. Hur kan man skruva på upphandlingskriterierna så att vi även får in sådana saker som klimatneutraliteten i upphandling kring byggprocessen? Alltså, upphandlingsverktyget är ju väldigt intressant och lite underutnyttjat idag. Och då, det är några saker som jag tänker kring det, och det är livscykelanalyser har vi möjlighet att göra. Vi har möjlighet att kravställa på livscykelanalyser, och det skulle vi kunna arbeta mycket mer med. Vi skulle kunna använda mycket mer. Det jag också tror att vi skulle behöva, vi har en, nu ska jag vara lite region, en liten stund. Vi har en upphandlingsdirektör i Region Skåne som har sagt väldigt, väldigt intressant att det är inte längre en målsättning att inte ha överprövningar på upphandlingarna. Det tror jag är oerhört intressant. Alltså, kan man pusha, så statsdirektören får stänga öronen lite, men kan man pusha upphandlingsverktyget till att vars främsta målsättning inte är att ingen upphandling någonsin blir överprövad, utan att upphandlingarna alltid har som parallellt syfte att faktiskt driva utveckling och innovation. Då skulle vi kunna få mycket, mycket mer fart, och vi har rätt så goda möjligheter inom ramen för lagstiftningen att göra just det, men har kanske hamnat i en diskussion där man lite grann istället använder LOU som en ursäkt för att inte pusha hela vägen. Jag tror vi skulle kunna använda, utan att liksom gå in i en diskussion kring enorma förändringar i lagstiftning, vi kan använda den lagstiftning vi har och trycka på hårdare. Det är övertygad. Och vad jag förstått så har det inte skett några överprövningar sen man började spetsa lite grann. Inte så många som man trodde, i alla fall kring innovationsupphandling till exempel i regionen. Så att det har ju faktiskt haft effekt. Absolut. Det man har provat. Och jag skulle liksom ändra det där vaga bör och så här. Mm. Jag tror att det är, ska vi nå klimatneutralitet 2050 så måste vi ha mer innovativa upphandlingar, annars kommer det inte hända. Mm.
Det finns ett annat gyllene ägg också. Får jag bara... Ja, snabbt, så måste vi igen. Jag väntat länge. Upphandling. Men du har i markanvisningar också. Alltså, lägg in det i markanvisningar. Alltså, byggbolagen är ju så heta på att få komma åt attraktiv mark. Lägger man in det där så kommer det bara säga smack. Jag är helt övertygad. Mm. Utifrån MKS perspektiv, Jenny? Ja, om jag anlägger en lite annan synvinkel så tänker jag så här. Ja, men vi bygger här och nu. Vi har ökat vår produktion till 500 lägenheter om året. Mm. Vi kommer göra det i år igen. Nästa år kommer vi gå mot 750 i snitt. Och vi kan liksom inte jobba med en utredning eller ha livscykelanalyser i varje projekt och sånt. Jag skulle vilja vända på det och säga, vad här och nu är de tre viktigaste liksom grejerna vi kan göra som vi kan minska och börja sätta in i krav som är kostnadseffektiva. Vi behöver samtidigt bygga bostäder som fler kan efterfråga. Få ner byggkostnaderna. Antagligen kan vi inte, eller jag vet att vi kan inte göra precis allt i alla projekt. Jag behöver få veta från er som kan. Liksom. Vilka är de viktigaste grejerna vi skulle kunna trycka på nu och som inte driver kostnader mest utan som ger mest för varje insektkrona. Mm. Så det hade jag velat ha från liksom, er. Härligt att kunden efterfrågar så tydligt, tycker jag. Vad säger Märta, var först och sen Stefan? Mm. Men jag vill instämma i det. Och sen så vill jag också säga att jag tycker inte att det är kunden som ska sitta och räkna på livscykelanalysen. Där tänker jag att hade jag... Nu kommer jag ganska nyligen in i politiken och när jag har suttit som inköpschef tidigare så inte 17 sitter jag och tycker att vi ska göra det. Det jobbet hade jag lagt på min leverantör, kan jag säga. Att faktiskt bevisa sina teser. Så att det tror jag vi kan ställa rätt så höga krav på. Det jag skulle vilja lyfta in i detta också, det är jag har även en bakgrund i IT-branschen och där har man ju gått från att försöka beställa beställa projekt på fast pris som alltid spricker någonstans. Och där man börjar redan i upphandlingen och går in och betalar en ganska stor riskpremie för att få det här fastpriset och sen så får man ändå bekymmer i efterhand. Och det man alltid får bekymmer med det är att göra en kravspec som täcker in all risk för både kund och leverantör tenderar att bli väldigt, väldigt kostsamt och ta väldigt lång tid och sen kommer man ändå att ha ändrat förutsättningarna. Det man gör i IT-branschen idag är att gå mot ett mycket mer agilt beställningsförfarande där man faktiskt sätter igång istället och sen så ändrar man efterhand och så bygger man sin kravspec efterhand och så får man en iterativ process där man inte från början har satt ett fastpris men istället faktiskt kan hitta de kostnadseffektiva lösningarna efterhand. Den där är inte helt enkel i offentlig sektor men jag tror att vi skulle behöva närma oss det sättet att upphandla så att vi hittar de bättre lösningarna. Vad säger ni? Stefan, du hade visst redan innan. Ja, jag tror, för det första som du efterfrågar, vi måste ha ett ramverk. Och energibolagen har, om vi går från A till Ö över hur vi bygger och planerar och utvecklar staden, så har vi ofta historiskt sett kommit in kanske på R. Och det är alldeles på tok för sent. Vi vill in på C åtminstone. Och det har vi gjort i Malmö kopplat till när vi bygger den stora nya stadsdelen Hyllie. Då gjorde vi ett klimatavtal. Med staden, med byggherrar, med högskola, med alla intressenter och även medborgare. Och det är ett ramverk som sedan innebär att man kan jobba på det här agila sättet pö om pö. Bara man håller sig mot det här paraplyt. Och när det kommer i konflikter, då kan man backa tillbaka på det paraplyt. Och just nu håller vi på att utveckla för att få till ett liknande för just hela staden och inte bara nybyggnation. För nybyggnation måste komma i samklang med det existerande beståndet. Då får vi de stora vinsterna. Mm. Magnus? Jag skulle vilja svara på Jennys fråga här. Vad är de viktigaste grejerna? Ge mig det. Ja, precis. Och jag skulle säga att det viktigaste är än en gång där upphandlingen. Hur startar vi projekten? Vad väljer vi? Vad är det för typ av entreprenör vi vill ha? Är det fokus här och nu på den lägsta kostnaden som är möjlig att få till utan tanke på långsiktig samhällsnytta? Eller är det samverkan som gäller? Där vi tillsammans hittar rätt genom livscykelanalyser av olika produkter, av olika materialslag, genom att vi genomlyser hela projektet tillsammans och gör det kostnadseffektivt. Så där tror jag skulle vara nyckel. Jag tror det kan ligga mycket i samverkansfrågan och jag tror det kommer generera, alltså det är
behövs för oerhört många av hållbarhetsutmaningarna. Men ibland kanske det kan vara liksom en annan slags fråga, som jag ser att Charlotta från Riksbyggen sitter här och ni har i ert utvecklingsprojekt liksom tittat på och berättade om igår ett recept för betong som blir då, ger mindre klimatpåverkan. Ja, men om jag skulle kunna liksom, om jag visste vad det kostade och kunde stoppa in det i vår kravspec för vårt byggande, och ni är bra på att bygga sånt, kan inte ni ge mig ett bra pris på det då? Och att jag kan liksom vara en bra beställare i att jag är tydlig i vad jag vill ha för slags hus. Just det. Kan inte det vara en variant också? Absolut. Jo, men samtidigt så skulle vi vilja vara med där i förtroendeuppbyggnad vid din sida och hjälpa dig i den processen. Ja, men jag får tolka det så låter som att du vill ha lite tydligare liksom bitar att förhålla dig till. Ja, alltså du vet ju att vi kanske inte är där i alla frågor i sakfrågan, att kunskapen ibland fattas kring vad det är de rätta vägvalen, och då behöver vi de här projekten där vi går sida och sida och utvecklar dem. Men jag skulle gärna redan nu vilja ha de korta liksom grejerna som skulle vara möjliga att göra direkt och som där vi kunde analysera vilka är det som är inte så kostnadsdrivande redan nu. Tydligare bitar att förhålla sig till utifrån det perspektiv. Märta? Ja, fast nu tänker jag protestera, för det håller jag faktiskt inte med om. Det vill jag inte se i offentliga upphandlingar. Så vill jag inte se att vi går in och säger att vi ska köpa upp ett upphandlat visst recept på betong. För att det jag vill ha i våra upphandlingar är att vi säger att vi ska upphandla en viss klimatnytta. Och sen är det upp till leverantörerna att leverera det och tala om hur man ska göra det. Därför att det vi hamnar i när vi målar in och så, då blir vi genast väldigt, väldigt låsta. Plus att vi tenderar att alltid halka efter. Det är igen då för att dra en liksom parallell till IT-branschen. Det är precis det misstaget man har gjort många gånger. Att man efterfrågar en viss teknik eller en viss lösning. Och sen springer utvecklingen förbi. Och så sitter man med en upphandling kravspec som är gammalmodig. Och det man egentligen vill ha, det här gäller ju framförallt på klimat- och miljönytta. Det här är en diskussion som vi har livsmedelsfrågor som jag har jobbat väldigt mycket med parallellt den sista halvåret här. Är ju just sluta titta på märkningar, sluta titta på spesar, börja titta på vad får vi för nyttor. Och sen är det faktiskt upp till leverantörerna att kunna bevisa och stå för och se till att vi får det vi har upphandlat. Och har vi upphandlat en viss miljönytta, då blir det upp till Skanska, till Riksbyggen, till andra att bevisa att det är det vi får. Så att någonstans, jag skulle inte vilja gå in och säga att vi ska vara tydliga på detaljerna. Kan vi inte göra det ibland? Ja, fast jag är på Märtas linje här. Alltså, det är samma sak i hela energi. Vi kan ju inte lägga allt på E.ON eller allt på Skanska, för då konkurrerar vi ju inte. Så att på något sätt, om den här receptfyllda betongen är Skanskas konkurrent, då kanske du missar den möjligheten. Så att på något sätt måste det bli den här konkurrensen som... Låt mig nyansera då. Johan har viftat en stund här, och sen så går vi tillbaka. Jag skulle ju nästan säga, fast inte riktigt lika bra som du sa detta, jag tyckte det var helt briljant. Egentligen inte detaljstyra, utan börja med att efterfråga. Och gör det här till en konkurrensparameter. För då kan vi ju plötsligt börja tävla. Och är det någonting som näringslivet är duktig på, då är det att tävla. Så om ni bara visar att den här frågan är viktig på något sätt, så kommer vi att leverera de lösningarna som ni vill ha. Jag kan förstå att man också skulle vilja peka lite tydligare. Men mitt råd är egentligen skapa en så stor tävling som möjligt. Är det en liten tävling som är på 1 miljon, då får du vissa aktörer. Skapar du en stor tävling, då får du andra aktörer. Och då kommer du få de lösningarna som du behöver. Jenny? Jag hör vad ni säger och tycker det ligger mycket i det. Samtidigt som jag tänker, okej, kanske inte receptnivå. Men om vi kunde fokusera till vissa delar där vi vet att det är stor klimatpåverkan. Och isolera tävlingen lite grann så vi inte liksom tar hela projektet varje gång. Liksom. För då tror jag att det är svårt för oss att samtidigt kunna vara igång med många, många projekt parallellt. Vi behöver också kunna ha liksom en ganska snabb produktion. Hastighet, ja. Nej, men Trafikverket tycker jag liksom, de har funderat och de har grunnat och vi har pratat med dem under rätt lång tid. De har hittat en modell på något sätt. De lägger en nivå där och så säger de, ni ska nå här och så ska ni här är liksom basnivån och så vill vi att ni ska reducera med 10 eller 15%, och reducerar ni ännu mer så får ni bonus för det. Men de säger egentligen inte ni ska gå på att köra bilarna med det här bränslet eller ni ska använda den här cementen, utan det är upp till oss att sen bevisa det på ett trovärdigt sätt. Och det tycker jag tycker den modellen är bra, för då faller bördan tillbaka till oss att välja ut var är de kostnadseffektivaste miljöbitarna som vi ska jobba med. Stefan? Jag håller helt hållet med. Vi har ett exempel, jag har en liten låda med mig här. Jag får många gånger frågan, men nära nollenergihus
det tror vi inte på att ni E.ON vill ha. Ni biter inte handen som föder den. Mm. Men det är verkligen fel. Det är precis tvärtom. Nära nollenergihus är, som vi nämnde tidigare, också plushus under vissa timmar under året. Vi tror på att vi i framtiden ska styra energiflödena. Här är en liten låda som faktiskt just styr och reglerar flödena och hanterar just delningsekonomin. Så vi är redo för det här. Och vi tror att vi slår våra konkurrenter på fingrarna genom att utveckla den här sortens teknik. Och bejaka det. Så att jag är helt med på den linjen. Skapa och tävla. Det vill vi. Det triggar igång varandra. Mm. Och jag ser ju att de mest bästa hus utifrån ett miljöperspektiv som vi har byggt, och när vi också har kunnat hålla ner kostnaderna, det är de där vi har varit med från allra första början. De projekten vi själva har utvecklat. Vi har bland annat Väla Gård som ett projekt där vi är ett plusenergihus, där vi puttar tillbaka 12 kilowattimmar per kvadratmeter in i Öresundskrafts nät varje år över en årscykel. Men också andra projekt, bostäder, kommersiella fastigheter som vi levererar med svanenmärkning och högsta miljöklass i LEED-system och liknande. Det är för vi med. Vi sätter målet från början och driver dit och ser hur kan vi göra detta på ett kostnadseffektivt sätt men samtidigt nå en hög miljöprestanda för att säkra klimatet för framtiden. Märta, så skulle jag vilja ställa en fråga till Jenny. Sista upphakningen på det här med upphandling, för jag tycker det är så himla intressant. Därför att har jag ju de sista två åren här fått lära mig lite nytt språkbruk som vi inte använder i näringslivet på riktigt samma sätt. Men ett är ju det här med vad och hur. Det vill säga att vi från politikens sida ska efterfråga vad vi vill ha för någonting. Men huret lämnar vi åt i många fall då åt våra tjänstemän, men också faktiskt åt näringslivet. Hur löser ni det vad som är en mer klimatvänlig byggprocess? Jag vill inte stå från politikens sida och säga hur det ska göras. Men jag skulle gärna vilja att vi satte målen för vad det är vi vill ha för någonting och vad det är vi vill bygga. Och sen kan marknaden klara huret. Jag skulle bara vilja lyfta in en annan sak, för eftersom jag inte riktigt vet hur vi har det här med tid. Och så här. Vi slutar klart över. Bra. Men då väntar jag, så får du ställa en fråga till mig sen om fler verktyg. Ska vi göra så? Så släpper Johan, vi in någon annan i detta istället. Johan, och sen vill jag ställa en fråga till Jenny. Ja? Nej, men jag tror den här uppföljningsbiten den är också central i det hela. På något sätt, när man har börjat efterfråga någonting, att man faktiskt liksom följer upp att fick jag det jag efterfrågade på något sätt. Och då tror jag att liksom idag så är ibland, när vi tittar på framförallt energifrågan, så tycker jag ju att det är alldeles för dålig uppföljning av energiprestandan i det vi har levererat och det andra har levererat. Och där blir det ju på något sätt en snedvriden konkurrens också. Du säger att du ska leverera någonting, men sen är det ingen som följer upp det. Vi följer upp det. Om ni gör det så är det briljant. Men det finns många kunder och det finns många delar som inte det, gör det. Om det ligger fel? Ja, där är vi väl i början nu. Det vi kan se är att liksom, vi har ju gjort en resa med att minska energianvändningen i våra hus. Och där är ju ett sånt fall där vi efterfrågar en målbild men också styr på några hur. Liksom. En kombination, en lagom kombination som ska vara möjlig. Alltså det är liksom, jag tror egentligen inte vi är så långt ifrån varandra som det kanske verkar i debatten. Men det vi har sett är att det är ju en resa. Liksom. Vi började liksom när det var 110 BBR så sänkte vi våra energinivåer och utmanade det. Och de husen som vi levererade då, eller som marknaden levererade till oss och som vi äger, när vi följer dem så ser vi att de blir lite högre och vi höll på att intrimma och det var ovan teknik och ibland hade man levererat något fel. Ibland. Det är ju ändå liksom en resa. Nu börjar vi se efter några år att de börjar nå målbilden. Och de vi byggde som utmanade energinormen för några år sedan, de uppfyller kraven. Och vi tänker fortsätta med det. Och när man ser på den resan så inser man också att det inte är lätt att gå från 0 till 100 på ingen tid. Och därför tror jag kanske att vi behöver den här kombinationen av det som ni lite grann efterfrågar och det som jag efterfrågar. Alltså vissa saker som ändå är rätt så handfasta, som ganska många leverantörer på marknaden kan göra, och sen andra frågor där vi kan driva utvecklingen i samverkan och få fram mer. För jag tror långt ifrån liksom alla vet hur man ska göra den här resan vi efterfrågar med att minska utsläppen i produktionen. Vi behöver mer kunskapsdelning, helt enkelt. Stefan? Alltså det här MKB, ni tillsammans med ÖBO är ju de två stora aktörerna som har kommit verkligen längst med att jobba med beteendet i alltså fortvarighetstillståndet för att komma åt just energieffektivisering. Det vi har pratat om här och det du inledde med tidigare idag, det var ju liksom byggfasen.
jag tycker att det är ganska mycket attention på byggfasen och nybyggnation. Mm. Någonting som jag däremot inte tycker det är attention på, som jag kanske saknat lite än så länge, det är hela det renoveringsprogrammet som kommer i det existerande beståndet. Där saknar jag återigen, hur tar vi systemperspektivet? Hur skapar vi bästa möjliga nytta för varje insatt och renoveringskrona? Och nu kommer vi också med de här 4 miljarderna från det politiska hållet för att verkligen driva den utvecklingen. Där behöver vi göra insatser, för där kommer vi kunna få riktigt stor hävstång i det befintliga beståndet i renoveringsögonblicket. Mm. Jenny, ni håller ju på. Ni har gjort i Augustenborg till exempel, renoverat ganska ordentligt och fått ner energi... Värden är där ordentligt. Vad har du för replik till Stefan kring det här med renovering helt enkelt? Jag ska nyansera lite grann kring Augustenborg. Vi har gjort väldigt mycket där, men vi har inte gjort helrenoveringar av husen. Nej, det vet jag att ni inte har gjort, men jag har fått ner energiprestanda i alla fall på. Vet jag, vi har fått ner energianvändningen en del och även serviceförvaltningen som finns där i området. Jag skulle säga att jag tror att byggsektorn kommer att klara att få ner klimatutsläppen från produktionen efterhand. Jag vet inte med betongen, men jag tror det finns mycket att göra. Jag tror precis som ni säger att vi är på väg mot en resa, och som du sa, Johan, om hur vi bygger så att det är energisnålt. Jag tror att vi har utmaningar i att hitta vägarna för renovering. Där behöver vi liksom sätta till liksom mer. Det är inte lätt att veta hur man ska få till frågan att bygga om fasaden, liksom, om det är det som krävs. Så där är vi sökande. Sen jobbar vi med grejer. Och vi har ju, förra året minskade vi vår energianvändning med över 3%, nästan 4%. Liksom, och det är en jätteklimat vinst. Men vi börjar se liksom att det är svårare när vi kommer till renoveringsfrågan. Men frågan är då, det blir svårare när vi tittar på det enskilda huset, den enskilda affären där. Men om vi lyfter perspektivet och tittar på hela stadsdelen, finns det någonting vi kan göra som gör att den där extra investeringen, den extra kostnaden som det är för den enskilda fasaden, kan genom att vi lyfter en hel stadsdel samtidigt med förtätningar och liknande, göra att den kan vara värt? Att vi liksom sätter det i ett större perspektiv för att få till stånd de här renoveringarna. Bygga bodialogen som har gjort i Malmö har ju haft rätt mycket det syftet, som efteråt är rätt, att man har diskuterat med fastighetsverket och byggherrar under processen. Johan, vad vill du också säga någonting? Ja, det exemplet jag hade här var ju ett av de där renoveringsexemplen, Allingsås. Och de gjorde precis det som du efterfrågade, Magnus, egentligen. De tog det här i ett större perspektiv egentligen. Och det var där de fick hem en del av sin kalkyl. För om inte jag missminner mig så skulle det här liksom, genom att spara energi i det här miljonprogramsområdet, så slapp man vissa investeringar i fjärrvärmenätet och kanske till och med i en ny panna. Så de anlade ett systemperspektiv. Men de har ju sen... Har ju andra som har betraktat ut byggnadsperspektiv sagt, hur kan ni liksom renovera för så här stora kostnader? Men deras kalkyl byggde på något större. Så att jag tror det är där man måste liksom lägga perspektiv. Och tar vi dessutom ett bredare hållbarhetsperspektiv i det här läget och säger, vi har ju stadsdelar idag där vi har ett stort utanförskap. Skulle vi kunna ta in den parametern också i samband med att vi tar oss an en stadsdel och gör det blir en ännu mer holistiskt. Ja, men det är ännu mer holistiskt, men det blir också ännu mer nytta, samhällsnytta för investerad krona. Det kanske betyder att vi skulle dela på kostnaderna för renoveringen. Vad säger du? Ja, vi kan ju titta på de olika modeller kring detta. Men det vi gör i den här biten när man ser att vi ska gå in och renovera badrum eller stammar, som ni också har ställt frågan inledningsvis, just grundstrukturen och fasader. Det är oftast fel metodik. Det kostar alldeles för mycket pengar för att göra det. Man kan göra andra saker genom att styra flödena mycket mer och behöver därmed inte renovera för att just energiprestandan på det sättet, för den tar man redan den stora delen, utan då är det helt enkelt för boendekvaliteten. Och då blir det en annan kostnad i renoveringsprojekten kring miljonprogrammen. Jenny, jag skulle fråga dig lite grann för strategier utifrån MKBs perspektiv, för att du är faktiskt den kunden här i den här panelen. Stommar. Skanska jobbar mycket med stommar, såklart. Det är viktigt med stommar i byggprocesser överhuvudtaget. Vad har ni för strategi för stommar? Och tänker framförallt kanske just på trä? Jo. jag är ju ingen byggtekniker på det sättet. Men egentligen knyter detta an till den frågan som jag var inne på inledningsvis. Va? Vi har satt ett miljömål i år att vi ska försöka utreda vad som är de viktigaste sakerna för oss att göra för att minska klimatpåverkan i byggproduktionen. Mm.
Det skulle kunna vara ett sätt. Så vi är liksom en utrednings- och lärofas, och det är därför på något sätt det var verkligen en allvarligt menad fråga eller till övriga liksom, att hjälpa oss säga vad som är den bästa vägen. Och vi tittar på liksom, andra runt omkring oss. Men nej, vi har inte byggt några trähus. Ja. Och gäller nära netto nollhusen, vad skulle krävas för er att vilja beställa den typen av byggnader? Att beställa så att vi får bort koldioxiden, utsläppen från hela produktionsfasen. Är det det vi menar med det begreppet? Sparsätt jag är. Ja, det skulle ju betyda att vi kunde göra detta och ändå leverera lägenheter som kan efterfrågas av många. Och vad skulle krävas? Det är det jag vill få hjälp från övriga panelen av. Så att det är egentligen tillbaka till den frågan från början. Jag tror inte att lämna över huret där och ställa krav på vem kan bygga huret billigast. Utan jag tror snarare på att ställa det kravet och vi tar konsumtionsperspektiv. Sen driver detta tillsammans med leverantörer och driver denna utveckling och försöker hitta fram. Vi har trästommar, vi har betongstommar, vi kommer att ha båda två. Vi kommer fortsätta. Det är olika kvaliteter på de olika systemen som vi kommer att behöva jobba vidare med. Men då måste vi förbättra klimatpåverkan vad gäller betongstommar. Johan först och sen Stefan. Nej, men vi har inte sagt egentligen vi ska välja den bästa stommen för det enskilda projektet egentligen, och ibland så är det det och ibland är det något annat. Och sen vill vi ju att våra leverantörer av trästommar eller av betongstommar tävlar, och så ska de liksom komma till den där nollan som vi har sagt upp, och en del har kommit lite längre på resan och andra har lite mer att göra. Så att vi på något sätt, vi detaljstyr inte där, utan vi gör precis det som vi egentligen vill att våra kunder ska göra. Ställ krav, men detaljstyr oss inte. Stefan? Jag skulle vilja slå ett slag för jag hör att du efterfrågar liksom, vad och hjälp oss. Det säger du väldigt tydligt. Och frågar du E.ON så är det så att du får E.ON syn. Frågar du Skanska så får du definitivt också Skanska syn. Det jag finns tänker ju olika... fråga mer än en. Ja, och du är helt rätt. Det är bra. Men det finns ju olika verktyg som kan hjälpa till där. Till exempel olika certifieringsmetodiker av både befintliga hus och nya hus. SGBCU är en sån organisation som driver detta väldigt mycket. Och det tror jag skulle kunna vara till mycket större hjälp för de personerna i er situation. Jag har ställt den frågan även till SGBC faktiskt. Och jag tror att det finns, nu är jag inte säker för att jag har inte varit jättenära processen av det här 3.0, men jag tror att med miljöbyggnad att de tittar på den här frågan. Men jag tror inte heller att det är en enkel process för dem att hitta rätt i hur man får in frågan. Men ja, det hade ju varit ett sätt att branschen liksom... Och det finns ju, och Skanska har ju en certifieringsform de driver hårt, det är ju LEED, och så finns ju miljöbyggnad och BRIAM, och så nu kommer CityLab som är systemperspektivet som vi tycker är väldigt bra då, för att då ser man helheten. Men det finns verkligen hjälp att hämta där ute. Märta? Vill du prata om verktygen i upphandlingen igen, eller vill du prata om någonting annat? Nej, jag vill inte prata om upphandlingen. Däremot skulle jag vilja prata om finansiella verktyg. Därför att vi har ju andra sätt från politiken. För jag tänker inte försöka ge mig in och diskutera stommar. Det känner jag att jag absolut inte ska göra. Det är för tidigt. Det är för mycket, alldeles mycket hur, framförallt ska jag säga. Jag tänker inte debattera stommar. Det finns det andra som gör bättre. Men däremot så skulle jag faktiskt vilja nämna möjligheten att arbeta med finansiella verktyg. Därför att det vi ser, det är ju igen... I den bästa världen så hittar vi målsynergierna snarare än målkonflikterna. Och där vi hittar en synergi mellan en lönsamhet i näringslivet och med miljö- och klimatmålen, där får vi en väldigt kraftfull väg framåt. Därför att där har vi dubbla målsättningar som faktiskt arbetar tillsammans. När vi går ut med gröna obligationer som vi gjorde i Region Skåne till exempel, som vi precis har emitterat 1 miljard, så skickar vi en väldigt tydlig signal att vi kommer att vilja efterfråga den här typen av sätt att arbeta. När vi divesterar, vilket ju idag faktiskt inte i första hand, om man i alla fall så frågar politiker och miljöpolitiker, så kommer vi ju tycka att det naturligtvis är ur klimatperspektiv vi gör det. Frågar vi däremot våra ekonomer, så är det inte ur miljöperspektiv de vill divestera ur fossila verksamheter, utan det handlar faktiskt om ren riskreducering, därför att det idag är en högriskbransch som vi måste, och där finns ju igen en målsynergi som
som är väldigt viktig att hålla fast i. Det som är på gång och som jag tycker är oerhört intressant, för du nämnde klimatanpassningar. För vi har ju dels det förebyggande arbetet som vi har pratat väldigt mycket nu. Hur bygger vi ett nytt bostadsbestånd som faktiskt inte spär på klimatförändringarna utan snarare motverkar dem. Men där finns ju också det faktum att vi måste hantera att vi har ett par procent eller ett par graders höjning som det ser ut just nu som vi måste möta. När vi kan hitta resiliensobligationer till exempel, så skulle det kunna vara ytterligare ett sätt att arbeta med ett finansiellt verktyg kring att vi faktiskt kommer att stå inför, som från politiken, stå inför stora samhällsekonomiska investeringar i att möta klimatförändringarna. Och att vi faktiskt kunde gå ut och säga att när vi ska göra våra upplåning så vill vi göra det på ett sätt som premierar de projekt som faktiskt hjälper oss att bygga bort kostnader i framtiden. För det är ju i grund och botten det klimatanpassningen handlar om. Det handlar faktiskt om att investera i sänkta kostnader på lite längre sikt. Vad är resiliens? Resiliens handlar om robusthet. Okay. Resiliens handlar om att vi får till ett byggande och ett system som klarar att vi har 100 års regn vartannat år. Det vill säga vi bygger inte bort att vi kommer ta en smäll, men vi ska bygga ett system som klarar att ställa sig på benen igen snabbt och återhämta sig fort. Så att om vi har pratat hållbarhet tidigare så handlar det mycket om förebyggande. Nu hamnar vi och pratar vi anpassningar så handlar det om en reaktion. När vi pratar om resiliens så hamnar vi i mitten av det och pratar egentligen om proaktivitet. Att möta att vi kommer att se smällar, vi kommer att få, men vi måste bygga så att vi kan snabbt tas på benen igen i samhället, till exempel få igång energiförsörjningen snabbt, få igång trafikförsörjningen snabbt när det kommer de här typen av effekter som vi får av klimatförändringen. Johan? Ja, men jag tycker det är jättebra. Jag ställde frågan till försäkringsbolag. Säg att jag skulle vilja att försäkra den här byggnaden eller det här området i 50 år. Vad skulle det kosta mig? Ni är ju jätteduktiga på något sätt att räkna på risker. De bara drar öron åt sig. Och då säger de, jätteintressant fråga, men premien får vi bara sätta årsvis. Och då har man ju liksom ett system som säger premien sätts årsvis och då är det ju helt omöjligt att försäkra sig mot en klimatförändring. Så någon slags obligation eller något finansiellt instrument för klimatanpassning. Ja, det kommer behövas. Jenny, ni har jobbat med resiliens i Augustenborg till exempel med dagvattenkanalerna och dammarna. Hur ser MKB på den här, det som Märta lyfter fram i ett större perspektiv när ni nu ska bygga så mycket? Jag tror att i nyproduktionen är det möjligen lättare och svårare i det befintliga. Det vi har gjort är att vi har nu använt det materialet som Malmö stad har jobbat med för att inventera sina risker för översvämningar från ytvatten vid skyfall och gjort en analys och identifierat vilka är våra riskfastigheter och är på en kunskapsresa i hur vi ska göra och där vi ser att det kanske inte alltid är så att de åtgärderna vi kan göra lokalt på vår mark är det som skyddar vårt hus utan det sätter fingret på något sätt på att vi behöver hitta något system för ansvarsfördelning och samarbete och där liksom, ja men var är det vi får mest nytta och kan jobba tillsammans? Är det liksom om vi sänker en yta i den närliggande parken snarare än att vi, alltså hur gör vi det här? Och då kan vi få de här synergieffekterna som du är ute efter där man kanske kan få liksom en översvämningsbar lekplats som snabbt är möjlig att använda igen. Sänka. Som inte alls tar samma tid att återställa som en översvämmad marklägenhet till exempel. Ja. Jättekort, för du sätter fingret på något som är oerhört viktigt och det är ju att vi, när vi pratar byggande, gärna pratar om kommunen. Men när det gäller resiliensfrågorna, vattnet bryr sig liksom inte så mycket om kommungränsen. Så medborgarna är inte jätteintresserade av det, vatten är det definitivt inte intresserad av kommungränsen. Så att när vi pratar om att hitta de här systemen så handlar det ju också oerhört mycket om att vi kan knyta oss tillsammans många aktörer, både mellan näringsliv och offentlig sektor men också då mellan olika huvudmän så att vi faktiskt bygger ihop systemen och verkligen ser att vi har ett samhälle som vi måste liksom på något sätt hitta systemen i tillsammans. Jag vill bara kommentera att det är en superviktig fråga. Håller med dig. Det börjar bli dags att avrunda. Jag tänkte ställa en fråga till allihopa på slutet. En mer konkret sån en minuters svar, kanske 30 sekunder egentligen. Jag tittar på klockan. Vad kommer du driva nu framöver i den här frågan för att få ner bygg- och fastighetssektorns klimatutsläpp? Stefan? Vad kommer du driva främst?
främst handlar det om att kolla sig i spegeln och vad gör jag varje dag på arbetet tillsammans med alla mina kollegor. Det som vi ser störst hävstång just nu är att öka återanvändningen i resursflödet. Att inte förbruka de resurserna vi har. Och vi har massa ingenjörskompetens, lösningar lik detta och verkligen få ut det på marknaden. Det tror jag kommer skapa stor hävstång. Mm. Tack. Jenny? Jag tror å ena sidan att vi behöver fortsätta jobba med förutsättningar för våra kunder och se hur vi kan få till den här mobilitetslösningarna när vi bygger nytt. För det är våra indirekta aspekter och där ser vi också en stark koppling till att det kan minska våra byggkostnader. Och sen fortsätta och fråga så här och ibland lite provocerande och säga recept eller någonting annat för att få fram de här svaren på vad är den bästa handlingsvägen för oss. För just nu är det som är vårt miljömål, att ta reda på vad som är bästa vägen framåt kring klimat. För den vet vi inte ännu. Och den ändras hela tiden, såklart. Ja, men just jag tänker med klimatpåverkan från produktionen, att försöka hitta den där vägen. Och det är en utveckling som är förändringarna man får ju följa hela vägen, tänker jag, varje dag. Så sett. Magnus? Kommer att jobba vidare med att ta vårt ansvar. Att se till att är vi den påverkan möjliggöraren som vi ser att vi också tar ansvar för att göra det. Och jobba med vårt leverantörsled att se till att få ta del av alla innovationerna. Från leverantörsledet, transportledet för att klara av detta. Men sen också vända mig då till upphandlare och till kommunen och säga ja, men låt oss då tävla om innovationer. Se till att utmana oss att göra det här bättre vad gäller markanvisningar, vad gäller upphandlingar och vad kunna vara den möjliggöraren som vi tror att vi kan vara för att skapa klimatneutralitet. Mm. Tack, Märta. Två saker. Det ena är att jag kommer fortsätta jaga på för att vi hela tiden, för att vi ska sluta prata så mycket målkonflikter och börja prata målsynergi och verkligen hitta de här lösningarna där lönsamhet går hand i hand med klimat- och miljönytta. Men det andra jag tänker det är att det jag också skulle vilja ha med mig in i allt arbete jag ska göra framöver, det är att stå upp för att politiken inte ska ge några svar. Utan att vi ska ställa väldigt, väldigt skarpa frågor som tvingar de här herrarna att komma med svaren. Och att de hela tiden tvingas bli lite bättre och lite bättre och lite bättre för att vi ställer rätt frågor. Inte för att vi kommer från politikens sida och säger att vi ska göra på det här sättet. För det kommer alltid att vara förlegat. Utan vi ska säga att ni måste bli lite, lite bättre hela tiden för att vi ska vilja köpa av er. Och då tror jag att vi kan tillsammans då driva den här utvecklingen framåt. Johan, låter det bra? Ja, jättebra. Internt kommer vi fortsätta liksom att driva det här i våra enskilda projekt. Vi kommer jaga de enskilda detaljerna på något sätt. Men sen kommer vi också försöka lyfta frågan, för vi behöver skapa ett medvetenhet om konsumtionsbaserat klimatarbete och att det här ska vara affärsdrivet in i upphandlingar, in i markanvisningar. Börja internt, men vi behöver lyfta upp det på den externa arenan också. Tack ska ni ha allesammans. Vi hade inga möjligheter till publikfrågor tyvärr, för att vi hade ett så intensivt härligt samtal här uppe så att vi fick hålla oss på scenen. Tack för att ni kom, och jag skulle inte förvåna mig om vi kanske ses nästa år igen och har kommit lite längre, eller hur? Absolut. Ja, eller mycket längre. Mycket längre. Tack. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket.